ska jag göra för att komma över vägen? Hur ska jag göra för att komma över dit? Här har jag stått nu och väntat flera veckor, och alla bilarna de bara kör förbi. Det finns Volvo, det finns Fiat, det finns Morris, det finns Saab och det finns Opel Capitan. Det finns Volkswagen och en och annan Valiant. Det finns massor av Mercedes med släp. Hur ska jag göra för att komma över vägen? Hur ska jag göra för att komma över dit? Här har jag stått nu och väntat flera veckor, och alla bilarna de bara kör förbi. Det gäller rådjur, gäller rådjur, gäller rådjur, lika väl som det kan gälla en älg. Gäller rävar och kaniner och små smådjur, lika väl som det kan gälla dig själv. Hur ska jag göra för att komma över vägen? Hur ska jag göra för att komma över dit? Där har jag stått nu och väntat flera veckor, och alla bilarna de bara kör förbi. Om det var älgar som bestämde här i världen, då skulle världen se annorlunda ut. Då skulle träden få växa mitt i vägen, och allting skulle bli som förut. Hur ska jag göra för att komma över vägen?